slipping, kiss the moon. I really get to clicking, but I'm looking for a sister to the bottom when I kiss him. If you want god dag! Idag är det fredag i ett blåsigt Östersund. Försöker leta lite lö här så att det inte ska låta för jävligt i kameran. Nej, men jag har kört ett träningsrace här. Och ja, vi får ju ett på pre-camp till Livigno imorgon. Så att det har varit lite träningsrace idag och sen nu ska jag hem och baka en tårta, eller rättare sagt budapestrulle. Emelie fyller år idag. Gjorde ju en sån i fjol också, det vart ju succé. Så att fick jag en beställning på att göra en likadan i år också. Så vi ska sätta oss i bilen nu här efter lite nedvärmning och åka en tåsan igen. Äta lite tårta och packa och göra oss redo för att fara på pre-camp. Nu har jag fryser fast här då. Jävligt roligt. Tips om du fryser fast under skidan som du har gjort här. Då gör man så här. Vinkla den skidan lite så. Sen tar man den och så skrapar man. Så. Tada! Här har vi då våran botten. Den här gjorde jag igår faktiskt. Jag hoppas att den inte är torr. Ja, men det ser väl bra ut. Så nu ska vi få det här till en budapestrulle. Hur mycket fyller du? 25? Ja. Är det 25? Mm. Ja. Ja, må du leva. Ja, må du leva. Ska vi se här. Mm. Vänta. Vi skulle ju ha lagt den på skärbräda. Det känns ju enklare att hålla på och rulla den och grejer. Ja, det får du väl på samma gång. Den är bara buffa av honom, tror jag. Som du använder. Mm. Den här ser jag. Så. Mm. Det här är ju bra. Ja, den är jättemjuk och fin. Perfekt. Kan sånt där, ja. Duktig då. Så nu ska vi fylla den här. Vispgrädde, lite mandariner och sen ska vara lite mörk choklad uppe på. Mm. Och florsocker. Aj. Så räcker det där. Så. Perfekt. Fan, den har ju spruckit. Det var absolut inget bra. Men det är svårt att göra någonting åt det nu. Hur mycket tog du då? Ja, receptet 4 deciliter. Var det 4 deciliter? Ja. Fan, receptet tror jag bara sa 2. Oj. Men då kör vi definitivt på det här. Ja. Ja, då kör vi på det här. Tycker det ser jävligt bra ut. Nu är det svåra att rulla den, för den hade ju gått isär. Ja, det går så bra så. Du ja. Använder ju pappret här. Jo, jag vet. Ja. Vad jävla tjock han blev. Har du sett? Perfekt. Så får vi
trycka ihop den lite. Så. Mm. Är det jag som ska skära första? Mm. Hur stor bit ska man ha då? Det vart väl bra. Så. Ja, så. Jag ska fan ha en bit. Ja, men skär du. Mm. Titta vad gött. Gott. Mm. Ja. Vi kan se ha. Vad piper du i? Ska du ha? Hallå killen! Ska ha en bit jag då? Mm. Så. Mamma! Mums! Då är det dags att fara. Mm. Lördag morgon. Jajamän. Kylen. Ja, ja. Mm. Vi syns. Mycket passning. Vi har ett kartratt dagen här för att slippa resa med andra för smittorisken. Vi har fördelat vikt och balans redan nu i planet i starten. Då är vi på G. Inte ofta man flyger så här smidigt. Vi är lite bortskämd. Framme i München. Vad har du på sen? Dryssigbrötter. Som jag ska försöka smuggla in i Kina. Typ. Så jag ska förvara det här nu i typ 2 veckor i Italien först. Okej, gött. Ja. Får se hur det går. Ja. Nu ska vi vidare till Livigno. Ja, god morgon. Då ska vi ut på vårt första pass här i Livigno då. Sådär. Ska vi göra premiär här. Första gången jag är i Livigno faktiskt. Så det blir spännande. Kallt, minus 12. Men det lär ju bli varmare nu när solen går upp. Så det blir... Det ser ut att bli fint, vet du. Så det blir nog en härlig första skidtur. Ser riktigt fint ut, får jag säga. Vi skulle egentligen ha varit i Seiserad nu då, men det vart ändrade planer ganska snabbt då, eftersom att ja, jag tror det var någon på hotellet vi skulle bo på, alltså någon anställd som hade corona då, så att då vågade vi inte åka dit, så att de fick snabbt leta ett nytt ställe, men det löste de bra, riktigt fint faktiskt, och det är ju hög höjd här också då. Vi vill ju vara på hög höjd inom OS, eftersom att OS är ju på hög höjd, så vi vill ju liksom bli lite anpassade, så att då passar ju Livigno väldigt fint, faktiskt. Livigno då. En väldigt smal och lång by. Väldigt lång. Det är som över hela dalen kan man säga. Där nere ser väl ut att vara något slags centrum. Om jag får gissa. Ja, må man väl ändå säga en godkänd premiär. Hoppas det är fler sådana här fina dagar nu då, så att vi får en riktigt härlig uppladdning. Ja? Hej,
kanske är med moppan. Den ska jag sitta på speciell höjd. Sven som är med en darttavla. Ja, men jag tänkte vi måste ju ha något att roa oss med här. Ja. Karantänen. Ja, möblera om garderoben här. Riv ut inredningen. Hade vi tänkt att ha den där då? Men vadå måttband? Är det regler för höjd och grejer? Ja, men tydligen den ska ju sitta på en speciell höjd då. Jaha. Så hägga sig med måttband. Ja. Så vill jag ju ringa hit annars. Ja. Yes. Här har vi vårt rum. Schysst badkar här. En liten kupp. Skithus. Ja. Trevligt. Vi skulle ju kunna ha någon liten turnering eller någonting. Ja, det är det. Ja, det är ju mer pengar i dart än vad det är i längdskidor. Ja, jag hört. Det är ju sant. Det är kanske någonting vi ska börja med istället. Ja. Nej, vi får satsa på det. Ja, jo, man. Vi har ju några veckor på oss nu. 1.43 är det ingen grej. Det var ju riktigt så här, noggrant också. 1.73, jag är ju 1.73 typ. Ja, ja. Det blir bra. Om vi river ut alla hyllor där kan jag ställa mig där inne. Ja. Du får ha den på huvudet. Ja. Ja, det blir ju svinbra. Kan det bli? Det blir perfekt. Ja, man får... Här. Där. Vi kan vänta en bit här. Nej. Oj. Ja, det går för typ 20. Ja, det sista är bra. Ja. Hej, hej. Svetsiga. Svetsiga, ja. Ja. Typiskt att jag glömde minneskortet till GoPro när det var så fint väder. Men jag fick man får mobilen istället. Idag är det måndag. Och vloggen ska avslutas här. Men jag tänkte faktiskt försöka få upp en extra vlogg här i veckan då. En Q&A. Så ställ era frågor i kommentarsfältet här nedanför. Så ska jag försöka besvara på så många som möjligt då. Så att kommentera om ni har några frågor. Och... gilla videon och självklart prenumerera på kanalen så syns vi i nästa video. Hej hej! Hej hej! Moa Olsson åkte förbi. Ja, men gör så hörs vi. Ha det bra! Hej då!